Ja, det finns också en järnväg här. Men här rullar bara tågen igenom. Men ibland stannar de här för mötande tåg. Men på 70-talet så låg det här en järnvägsstation. Då stannade de. Jag tror det sista gången var 76 faktiskt. Men sen låg de ner. Så här rullar de. Så jag pekar nu är mot Nyköping. Pekar man där så är det mot Järna, Södertälje och Flen, eller Stockholm. Man åker den vägen. Så här passerar de tåg som går här. Övriga går över Katrineholm. Och för övrigt så är detta också en, man har sortering också. Så där nere, det finns också spår av järnväg. Så gott att tappa en klocka här bara, hörni. Så då kan det ju spåra. Ja. Då är det. Som sagt. Och där bortåt pekar nu. Kommer man till Nynäs. Heter det om man åker den vägen där. Man gick till, ja, man åker, svänger till vänster där då. Ja man. Här är det sopsortering. Men jag ville bara visa att det finns järnväg här. Det får det så gärna finnas sig. Ja. Då vet ni det. Här är Metropolen tills börjar juli 2014. See you!